Under fredagen presenterades Sveriges nya regering med Stefan Löfven som statsminister. Vid sin sida har han 23 ministrar och tillsammans ska de leda landet. Ett stort förtroende som kräver rent mjöl i påsen. Expressen tog därför pulsen på statsråden. Alice, jag har några checkfrågor som vi tar med alla nya ministrar. Oj, oj, oj. Har du någon gång betalat svart för tjänster? Nej, men vad är det här för checkfrågor? Vi ser vad de andra frågorna är. Har du själv tagit emot svart betalning? Nej. Har du alltid betalat tv-licensen? Ja, det har jag alltid. Men jag vill inte svara. Jag undrar, vad kommer nästa fråga? Har du dömts för brott? Ja, alltså jag har ju blivit fälld och det är ju ett trafikbrott. Det var fortkörningen? Fortkörning två gånger till och med. Har du varit inblandad i någon konkurs eller haft krav på dig från kronofogden? Nej, det har jag inte. Har du någon gång använt olagliga droger? Ja, det har jag. Vad då för något? En gång har jag rökt marijuana. Hur var det? Jag kände inget. Ångrar du dig idag? Ja, det gör jag faktiskt. Och där kan vi stanna upp. Det gör jag verkligen. Inte minst nu inför den här rollen. Där det är viktigt att vi som statsråd också är förebilder. Så det ångrar jag djupt. Vad är det som är så farligt med marijuana? Det finns nog mycket och det finns experter på det. Jag var i 19-20-årsåldern och gjorde det en gång. Men ja, det ångrar jag djupt. Var det i Sverige? Ja, det var i Sverige. Några frågor som vi ställer till alla nya ministrar nu. Har du själv någon gång betalat svart för tjänster? Nej. Har du själv tagit emot svart betalning? Nej. Har du alltid betalat tv-licensen? Ja. Har du dömts för brott? Nej. Har du varit inblandad i någon konkurs eller haft krav från kronofogden? Nej. Har du någon... från någon annan, ja. Har du någon gång använt olagliga droger? Nej. Har du någon gång skrivit under anonyma kommentarer på internet om jag under vilket alias? Nej, det har jag verkligen inte. Du nämnde det att du hade svarat på en del frågor. När du fick de här frågorna från antagligen då Stefan Löfven, om du har några skelett i garderoben, vad svarade du då? Jag har inga skelett i garderoben. Jag har ju gått igenom den här ekluten så många gånger nu. Och jag är dessutom så tråkig som person så att det finns ingenting spännande att hitta i min bakgrund. Du är lik i garderoben då. Har du några sådana? Ja, en fortkörning har jag faktiskt. Jag hade 20 år där av prickfri körning och sen så råkade jag köra lite för fort en gång. Hur fort? Nej, det var bara några kilometer över hastighetsgränsen så det var ingenting allvarligt. Det blev svidande böter. Ja, jag bidrog lite grann till statskassan där. Aldrig rökt marijuana eller något sådant? Jo, i min ungdom för många, många år sedan hände det. Och det har jag också redovisat öppet. Hur ser du på att det är brottsligt idag? Ja, men det tycker jag är alldeles riktigt. Jag är väldigt stor anhängare av en restriktiv narkotikapolitik. Har du någon gång betalt svart för tjänster? Ja, men det var länge sedan nu. Vad gällde det? Det var väl några gånger då städning på 70-talet och 80-talet. Framförallt kanske någon barnvakt någon gång. Sen. Vad är det för belopp vi pratar om? Ja, det var mindre belopp. Det är så länge sedan så jag kommer inte ens ihåg vad det var. Det var inte regelbundet utan det var mer tillfälligt. Har du själv tagit emot svart betalning någon gång? Nej. Har du alltid betalt tv-licensen? Ja. Är du dömd för något brott? Nej. Har du varit inblandad i någon konkurs eller haft krav på dig från kronofogden? Nej. Har du någon gång använt olagliga droger? Nej. Har du någon gång skrivit anonyma kommentarer på internet? Nej, det är inte. Gustav Fridolin, är du nöjd med ministerposterna för Miljöpartiet? Jag är mycket nöjd. Jag är nöjd för att vi får en bra regering som kan ta itu med de stora utmaningarna vi står inför. Är du nöjd med fördelningen av antalet poster? Ja, verkligen. Det här blir en bra handlingskraftig regering där vi kan samarbeta brett. Samarbeta brett med i riksdagen, samarbeta brett med alla partier, alla demokratiska partier för att vi ska kunna få en politisk utveckling där vi ser till att unga får jobb, där vi vänder resultaten i skolan så att alla barn får den tid de behöver och möter klimathotet på riktigt. Vad blir din viktigaste uppgift? Den viktigaste uppgiften är att driva på i näringspolitiken. Det är ett prioriterat område för statsministern och regeringen att skapa fler jobb i Sverige. Men också verka för ökad export från Sverige så att vi kan få fler intäkter till vårt land. Du är intresserad av jämställdhetsfrågor. Ni tar bort jämställdhetsministerposten. Varför gör ni det? Det här är ju en feministisk regering. Jag tror statsministern var väldigt tydlig med det i sin regeringsförklaring. Hade också ett långt avsnitt om hur vi kommer att jobba med jämställdhet. Så det blir inte en fråga bara för en minister utan för hela regeringen.